Tjo, om ni kan säga hej på 3 olika språk så får ni det här paketet. Hej, hola och konnichiwa. Varför kollar du lite extra på mig när du kör konnichiwa? Nej, jag svär, jag gjorde inte det. Jag lovar. Vad tror du det kan vara för någonting då? Ja, det är en bra jävla fråga. Fan, ska jag öppna den här? Jag såg att du höll om hemme. Är ni tillsammans? Ja, typ. Nice. Vad gör ni här på Drottninggatan idag då? Inte mycket. Chillar. Har det nice? Men ska vi gå tillbaka till kärleksparet då? Kan du lägga ett wrist-line, en wrist-move till din tjej då? Är du en fotbollströja? För jag vill ha ditt namn och nummer. Wow, den var fan bra. Ni får rita i kommentarerna vad ni tyckte om den. Oj, spännande. Vad är det för någonting? Jävlar, det är ett läderbälte. Det är våra mockabälten. Fan vad snyggt. Hur nöjd är du? 10 av 10, 100%. Tack som fan. 10 av 10. Om ni är intresserade av att köpa ett sånt här bälte så gör ni det på OneWear. Det är 3 storlekar, 3 färger. Och som sagt, glöm inte att klicka hem dem. Den 25 oktober släpper vi de här jackorna på onewear.se, så glöm inte att klicka hem ett sånt.